Jag gillar inte dig. Och så var det mörkt såklart. Nej, det var 130 sekunder ungefär nere i vattnet. Det är ju jättelänge. Så, nu simmar vi tillbaka. Mycket fram och tillbaka nu i början, kommer jag ihåg. Det är väldigt spännande det här spelet när det väl kommer igång lite mer, för det är väldigt mycket story i det. Ska vi se, vad ska vi tillverka mer än då? Vad mer ska vi ha? Men vi... Vad var det jag skulle... Jo, men en fibermask. Gör oss en fibermask. Och sen återändare. Bevara syre när du dyker djupare. Absorbera och återvinna till andningsbar syre. Jaha. Då så. Men nu ska vi se. Vad mer... Nu, alltså, det känns som att jag behöver fragments. Så att jag kan göra en sea glider. En sjöglidare. Men jag får ju knappt plats med någonting här. Det känns som att jag egentligen har allting jag behöver. Men jag behöver lära mig att göra den. Vi craftar en sån där också. Titanium är så lätt att få tag på. Så att vi kan... Vi gör så, och så gör vi så. Och så, vart var du då? Där var du, då gör vi så. Och så slänger vi ut den där också. Vad gör du ända här? Vad gör ni här? Ni brukar vara där ute. Kors. Men nu ska vi se, nu ska vi... Slänger vi lite... Nu, gud, jag var ju hungrig nu såg jag. Rutten, nej tack. Släpp den fjärt. Men, jo men ju, nej inte du, nu såg jag fel. Såg jag väldigt mycket fel. Jag behöver vatten. Jag behöver vatten, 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 vatten. Vart är den då? Bladderfi... Åh, oh, jäklar vad grejer var här. Seek fluid intake immediately. Ja, jag vet. Men... Nej, men försvinn. Jag vill inte. Short range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Har vi några mer grejer här då? Sea glider. Jag tror det är den sista. Nice! Nu ska vi se. Och så var det en gravity trap fragment. Jag vet inte vad man använder det till. Men det kanske vi kan tänkas behöva ha. 30 seconds. Ja, jag vet. Men det finns några mer grejer. Bord måste vi ju. Vi måste ju sätta upp ett bord om vi kan. Så. Counter. Jag vet att vi behöver syre. Själv skanna mig. Se vad som händer. Nej, inget. Så. Så, vad är mycket plats har jag? Men jag har plats för mycket till här. Men vi kanske ska kolla vad som krävs för att tillverka en sea glider. Smörjmedel. Ja, men det är ju sånt där. Batteri. Vad behöver vi för batteri? Koppartråd har vi. Och titanium har vi. Men hur gör vi? Svamp och koppar. Ja, men det borde vi kunna fixa. Så svamp och koppar och såna där vit, gula pluppar från den där. Men först måste jag ha vatten. Där är en sån där fisk. Och där också en sån där fisk. Och där också! Plocka upp. Jag behöver dig. Nice. Och dig också. Dig också. Där, nice. Åh, oh, nu var det många fiskar här. Många bäckar små. Där,
så kör vi. Men jag fattar inte. Jag kommer inte ihåg att ni var så här nära. Ni är ändå skuggan där borta. Från mig själv. Lite halvcoolt. Nu ska vi se. Nu ska jag skynda mig innan jag törstar ihjäl här. Och. Så där. Ja. Och så. Där. Och så dricker vi vattnet. Vital signs stabilizing. Bra. Vilken tur. Svampig broskin. Blech. Seek fluid intake. Jag håller på med det. Nu ska vi se. Sitta så långt fram på stolen för. Nu ska vi se. Där. Och så ska vi se. Vi ska lägga till lite så där nu. Hur ser det ut? Det ser bra ut, eller? Ja, just det. Det var det vi behövde. Nu ska vi se. Nu behöver jag en... Nu behöver jag koppar. Där, för jag måste ha en koppartråd. Nej, det behövde jag inte. Det var svamp jag behöver. Ja, det är svamp här. Jo, men svamp har jag. Svamp har jag. Där. Batteri. Ska vi se där. Behöver. Men koppartråd hade jag ju i någon av de här väskorna ute, tror jag. Så hade jag det. Någon av dem. Där var den, ja. Men nu behöver vi en sån här grej. Sån här smörjmedel. Men gud vad långt bort det var. Alltså när jag får seagliden så kommer det här spelet bli mycket snabbare. Där. Fast ingen närmare. Gud vad långt bort det var. Just det, jag kanske ska drick. Så. Vilken tur det är då. Det stabiliserar sig. Och. Det kan vara bra. Så, nu var det färdigt. Distress call. Sea glide damaged. Ja, men vi får åka dit sen efter att jag fixat min sea glider. Okej. Okay? Där. Normal. Inte sjuk än så länge. Så där. Nej. Utan. Där. Smörjmedel. Så. Där. And power plants. The sea glide will increase your effective exploration range. Ja, det är tur det. Batterier kan aldrig vara fel av med sig nu när man ska vara på sånt här. Okej. 5 kilometer bort max tycker hon alltså. Då tar vi 10. Bara för att vi kan. Ska vi se. Var det inte den där man behövde då? Ja, jag trodde det var sånt där, okej. Ja, men då, ja, det får bli så där. Då gör vi så. Men då gör vi så här, då tillverkar jag de där också då, lika gärna som att jag ändå har dem. Kan tillverka någon så här gummiband också. För det kommer vi nog garanterat behöva i framtiden. Då har vi det redan färdigt. Men det jag inte tycker om... Så det där har jag redan. Det jag inte tycker om det är att, det inte, att inte de här kan vara i samma som en stack. Men ja, det är väl för mycket begärt. Spelet kanske tycker att men gud, nu begär du mycket. Då tänker jag säga det, ja, det gör jag. Jag vill att det ska vara bra.
Så. Local radiation readings suggest the aurora's drive core has reached critical state. Det lät ju inte så bra. Okej, va? Vad sa hon? Kommer det detonera? Det vill ju inte jag. Okej, ja. Ja, men då... Men så fick jag precis. This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't want us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already. Signal location uploaded to PDA. Ja, dit vill jag inte göra. Det lät ju inte så mysigt. Men vi tar den här först. För det var den som vi fick först. Titta hur mycket fortare det går. Åh, vad mysigt. Det är så mysigt då. Ska se så. Där. Höja volymen lite för mig själv. Jag vill ha hög volym när jag spelar en spel. Känns som att det är lite obekvämt långt borta ifrån min bas just nu. Nej, du låter bli mig, säger jag. Okej. Kompass. Ja, vad fint det. Salt. Salt. Koppar. Mer behöver vi. 30 seconds. Okej, jag var lite farligt långt ner alltså. Vilket håll är Aurora nu då? Är det ditåt? Inte ditåt. Okej. Okay. Då vet vi det. Hade den med mig någon mat? Nej. Men då måste jag kanske käka lite innan vi sticker iväg dit bort. Eller det är inte så långt bort. Jag tror vi klarar oss dit bort. Under attack. Det är det jag är lite nervös över. Bubblor. Vi kan ta oss här istället för att simma upp till ytan. Bubblor. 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 Nej. Där. Men det ska vi vara... Vad är du? Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome. Wow. Hörru. Jag gillar inte dig. Integrating new PDA data. Snälla försvinn bara.
Försvinn härifrån. Det är jättebussigt. Åh, det är den där grejen. Nu blev det mörkt. Nästan lite obekvämt snabbt kände jag. Och det är ju jättemycket grejer. Det ska vara med. Då tar vi med dig. Det tar vi med. Koppar kan alltid vara bra att ha. Och vad är det här då? Titanium. Ja, det är jättelångt ner där. Dit ner törs inte jag simma än. Jag måste ha med mig lite... Nej.